Efter två ganska mediokra säsonger där vi slutade på elfte och tionde placeringen så gick vi in i tredje säsongen och gjorde något alldeles spektakulärt och tog en femte plats. Det var nära att vi nådde Europa eller Champions League men vi nådde bara Europa League men jag är otroligt nöjd med det. Det är oss helt nya förutsättningar. Problemet är bara att direkt när man börjar prestera då börjar intresset komma runt sina bästa spelare. En av de spelarna är Jacobo Fazzini som var en av de första som signade för oss i början av den här saven. Han har nu gått till, stats eller till li ligarivalen Napoli som heter Pantenope eftersom de inte har namnrättigheterna. Men Fazzini började på riktigt ändå prestera, eller, eller han har legat runt 6,9 ganska länge gick till Napoli för 480 miljoner och det kan bli mer. Eh, han har lite matchbonusar och sånt som kommer generera oss ännu mer pengar och då det var för mycket pengar för att säga nej till en spelare som inte haft en enda säsong över 7,0. Vad att vi honom med? Äntligen ingen utan vi kände att vi hade vår ersättare i klubben redan och det är Matteo Petina som får en ännu större roll under den här säsongen och har faktiskt tagit över kaptensbindeln då Andrea Papetti är den andra av våra stora signingar från säsong ett som har lämnat denna gången för Al-Hilal i Saudiarabien även här fick vi ett bud 300 miljoner kanske inte är så mycket som jag kanske hade hoppats på men han klagade, han skrek, han skapade osämja och ska vi vara helt ärlig, han var inte så, så bra. Även här, inte haft över 7,0 någon säsong. Jag känner 300 miljoner, det kan jag jobba med. Och som ersättare tog vi in Ilario Monterisi. Typ samma ålder, typ samma förmåga. Han är lång, han är stor, han kan springa, bra positionsspel, bra markeringar, tacklingar, huvudspel. Han kan göra det mesta. Han har haft en fantastisk start. Vi har spelat 15 matcher. Jag kommer inte berätta hur det har gått, men han har varit otroligt, otroligt fin. För pengarna kunde vi också ta in Luca Ranieri som kommer in som en lite mer backup till Kallafiore, det är typ samma spelstil, han kom från Sassuolo, och han, eller Fiorentina, han också kom in för 105 miljoner. Vi behöver spela honom lite nu för att han är lite så att han inte har fått spela så mycket och det kan jag väl köpa. Men jag, alltså han, han, han gör det bra när han får chansen. Vi sålde ju även Matteo Gabbia för exakt samma pengar som Papetti. Så att det var lite svagt på mittbackspositionerna där så vi var tvungna att få in minst två jag har faktiskt tagit in en tredje också och det är rutinerade Daniele Rugani som var på en free transfer efter att hans kontrakt med Juventus gick ut. Han är nöjd med att vara här som en truppspelare och typ ingen lön alls, 360 000 i månaden. Okej, det är en hel del, men i fotbollssammanhang är det inte jättemycket och även han, han gör jobbet när det behövs, Filippo Misori har också lämnat till Arsenal och den här gör faktiskt ont för att han var jag värvade honom inte han kommer från Roma så att, men vi värvade honom inte men när Arsenal kommer med 500 miljoner han har fortfarande inte spelat en enda match för dem vilket känns sjukt vi kanske får tillbaka honom om ett och ett halvt år men Missouri 500 miljoner han är inte oersättelig men han är en han är favorit ändå oavsett här tog vi faktiskt in Enrico del Prato, en lite äldre spelare, 27 år, men med väldigt bra defensiva egenskaper tillsammans med en hel del offensiva egenskaper också. En bra konstellation, positionsspel. Han ska ju vara den lite mer defensiva av våra två ytterbackar eftersom att Josh Doig har frihet att göra lite vad han vill. 6,75, det är inte amazing, men det är inte heller katastrofalt. Ja, vi betalade 200 miljoner för honom. Det är lite väl mycket möjligtvis. Men det har svårt att hitta back om jag ska vara helt ärlig. Sedan gick Janis Antiste tillbaka till Frankrike och eh, det spelade jag tyckte om. Men eftersom han heller inte var italiensk så kände jag att vi klarar oss utan honom. Vi fick ändå 132 miljoner för en ganska okej okay, men inte fantastisk spelare som jag kände att vi kan förbättra det. Vi lånade ut Roberto Piccioli också med en Obligatorisk framtida avgift. Han gjorde aldrig riktigt det jobbet som jag hoppades på, även om han var en stabil figur som gjorde sina mål, gjorde sina assist, så är det inte det spelet jag vill spela längre. Utan jag välkomnar Tommaso Ravaglioli som låter som en pastasort, men detta underbarn som media beskriver honom som ser helt, helt, helt fantastiskt ut. Vi värvar honom för 135 miljoner från Bologna, gjort tre mål, två assist, 15 i acceleration, 15 i fart, 14 i smidighet. Han har bra spel utan boll, han har bra speluppfattning, bra kyla, förutsed beslut kan väl bli lite bättre men han är bara 20 år. Dribblingar, bollmottagare, avslut, 15, 14, 14, fantastiskt. Bra långskott också, passningar kan han också göra, teknik. Han kan göra det mesta. Alltså han ser ut som en otrolig offensiv spelande forward och eh, jag spelar honom en hel del faktiskt. Vi har även tagit in en eh, liten konkurrent till Josh Doig på vänsterbacken som var ganska ohotad där. Men nu när vi har tagit in en faktiskt italienare så eh, är det inte helt omöjligt att det blir ett litet byte inom en eller två säsonger. 12 matcher, en assist, 7,1 i betyg. Han har kommit in, flygigt. hur mycket kostar han honom? oss? Honom 100 miljoner och han ser helt otrolig ut tycker jag. Han har precis de där statsen jag letar i, i denna positionen. Så vi välkomnar Battet Zaghi, David. En av två spelare som är en återvändare. Rapp Raspadori har ju inte vi haft i den här saven. Men han har, han kommer från Sassuolos ungdomsakademi, har kommit in, gjort tre mål, fem assist på 15 matcher och varit direkt, direkt avgörande. Kostade oss inte ens 100 miljoner och nu är han värd upp mot 400 miljoner kan varit årets värvning när jag såg att han var tillgänglig. Plus att Napoli betalar lite av hans lön gör det bara bättre. Och sen på högerbacken en, en till ersättare till Missouri som jag är ruggigt, ruggigt taggad på. Det är Mattias Zucchini som är bara 18 år, utvecklas otroligt, har bra lagarbete och ledarskap. En riktig framtida lagkapten. Han kommer från San Lorenzo i Argentina, men hans han, hans, hans andra nationalitet är italiensk och det tycker jag. Ni får liksom pissa på mig i kommentarerna om ni vill, men jag tycker att jag har varit ganska transparent hela tiden att om de har, om de är italiensk liksom, han, de, har, alltså han har ju liksom. Han är ju italienare också. Han har två pass och då tycker jag att det är tillräckligt för mig. Han har inte heller gjort någon landskamp för Argentina så han kan ju välja Italiens landslag i framtiden. Här står den i som första så att jag tycker att det är okej okay. och han ser fan. Sen känner jag också att vi behövde lite bli lite ännu mer backup på vänsterbacken ifall den här Milan eh, försvararen som jag inte kommer ihåg namnet på Davide, Davide, inte skulle postera eller komma in för att vi värvade Cristiano Biraghi först. Och det här är ju en rutinerad varg som har varit med lite överallt och ja, alltså det är det är riskfritt. Han har inte så hög lön. Det är typ ettårskontrakt tror jag. Ja, det är det så att Ja, sådana här spelare är viktiga att ha i klubben också. Sista vävningen är ingen mindre än Domenico Berardi som kommer tillbaka från Manchester City, dock bara på lån. Dock och hans kontrakt ut nästa säsong, så om vi vill så kan vi eventuellt försöka få in honom på en permanent transfer. Det enda är att han börjar bli till åren, men om vi kollar på hans säsongens länge. 5 mål, åtta assist, 7,52 i betyg på 13 matcher. Han har kommit in with a bang. Bättre än han någonsin var innan han lämnade för Manchester City. Så Pep Guardiola har ju verkligen lärt honom någonting. Eller så är det bara systemet som passar honom ännu bättre. Men Dominico Berardi är så kul att ha tillbaka honom. Det är ett ganska dyrt lån. Vi betalade 43 miljoner för att låna honom. Men vi hade ganska mycket pengar över. Jag bara känner att det kommer göra oss så, så mycket bättre den här säsongen. Och om det har gjort det. För redan i ligapremiären hade vi en tuff, tuff match borta mot Bologna som alltid är tufft och vi låg i brygga direkt. Men då var det tur att vi hade Domenico Berardi tillbaka i klubben för han tog hand om det här nästan helt på egen hand. Eh, en nick, ett riktigt, riktigt fint avslut och sen avslutade han allting med en straff. Bologna gör 3-2 men det är inte tillräckligt och eh, helt tack vare Domenico Berardis hattrick i återkomsten så vad vi riktigt heta från, från början av den här säsongen. Riktigt heta matcher, heta resultat, 4-0. Hemma mot Udinese, Pessina, Castro Villi, och Tresoldi, Rava fyra olika målskyttar. Sånt älskar jag. 3-1 hemma mot Fiorentina, inga konstigheter. Visst, de hade bättre XG, men alltså vinner vi såna här matcher, när man inte egentligen är jättejättebra, det är det bästa. Eh, Pessina har varit också riktigt fina den säsongen tycker jag. När han får nu mer förtroende, han är lagkapten, så har han verkligen blommat i den här klubben. Atalanta vill jag bara dock inte prata om. De, de suger hela tiden. Alltså vi har så tufft mot dem, eh. även om statsen inte ser så ojämna, ojämna ut som resultatet. Så. De, de, de dom dominerar oss första halvleken, vi kommer tillbaka lite i andra, försöker kämpa. Hade vi satt något mål där kanske det hade kunnat bli spännande. Men Atalanta fortsätter att vara ett buggyteam. Men det är ju detta ett fint resultat. Alltså Napoli, är borta! Och det är ingen mindre än underbara Ravioli är som gör mål i 29 minuten. Och sen gör vi bara jobbet. Domenico Berardi är bäst på plan med assist och tre avgörande passningar. Och alltså, ni märker att det har varit en hel del vinster. För ni kan se resten av matcherna som vi har spelat. Det innefattar en 4-1-seger mot Juventus. Corbellini, Calafiore, Andrea och Ravioli gjorde alla mål. En eh, överkörning av Juventus. Och sen framför er, ja, det har varit lite, lite sämre på sista tiden när vi förlorat onödiga matcher. Eller lite förlorat, vi gjort mot Salernitana, Frozione, Parma. Det är matcher vi ska vara bättre. Men eh, vi har fortfarande bara förlorat en match på eh, hur många matcher det är. Det är i alla fall typ 10-13 stycken. Så att det ser bra ut och vi börjar komma in snart i transferfönstret. Men först har vi två matcher mot Lazio och Inter Så vi ska se hur det går. Vi kommer spela matchen mot Inter som har ramlat ner, jag glömde säga det, vi låg ju på en andra plats faktiskt. Nu, innan var det inte som låg etta, men de verkar ha förlorat sin match in hand, kanske mot då Milan som har tagit första platsen så det är jämnt som bara den. Fem poäng mellan Roma på femte plats och Milan på en första plats. Så det är där vi är någonstans. Calafiore är tillbaka vilket gör att han såklart går rakt in i startelvan tillsammans med Monterese som var både avstängd och skadad har de två varit. Vi spelade oavgjort mot Lazio i förra matchen. Bolocha kommer att få spela, det finns inte mycket, ja och Cataldi skulle kunna gå in där. Ja, Cataldi får spela den matchen. Doig. Gaetano är inte super, super nöjd men just nu har vi inte någon där. Möjligtvis att man skulle kunna spela Berardi där och sen in med Corbellini med sin pace på högkanten. Jag har en bra känsla för det. Så därför kommer vi göra så. Vi kommer även sätta in Ravioli på vänster för att Rapsadori var så dålig förra matchen. Så att jag tycker att Ravioli kan få en chans och han är lite snabbare än Rapsadori tror jag också vilket kan vara bra i en sån här match mot ett tungt, tungt Inter som har Aldrig hört talas om grober. men Baston är en bra fotbollsspelare, det vet jag for a fact. Vi får se helt enkelt hur det går, vi har ju spelat bra mot de flesta lagen. Det verkar vara inte som, ha eh, första läget, dock ska det sägas att vi eh, väldigt ofta inte börjar med bollen och sen skapar vi någonting eh, då vi vinner bollen högt och det där är så slarvigt. Från Cataldi som fick chansen och sen göra på det sättet när man bara först blev han av med, av med den? Fick tillbaka den och sen för att tappa den igen, han tappade den gånger två. Vilket... Eh, ja, jag tycker Kalla för det varje för slår den bollen men sen är han bara tyvärr inte bra nog. Och eh, han får tydligen inte negativt för det. Han får inte det som ett misstag för hans betyg gick inte ner. Men det var en eh, tråkig start. så om vi kan eh, studsa tillbaka lite. Torati med eller frisparken på egen planhalva. Som sagt, vi har, vi har sett bra mot de flesta lagen och det där är så fint spel. Berardi är fri med målvakten och den, han styr upp den i ribban. Det där var magisk fotbollsgodis och så snabbt kan det gå från egen liksom frispark i målområdet i, mål i stort sett eller i straffområdet till att vi skapar någonting. Här kommer vi igen, Tresoldi i jättebra läge. Tresoldi straff kanske, Kard Bellini. Bellini. som har fått chansen här, Cataldi går på skott. Och ännu en bra räddning från deras målvakt. Hör från inte? ska de göra mål i sin andra två mål på två chanser? Alltså, fotboll handlar om att vara effektiv. Vi vinner tillbaka den men skickar bara iväg den på måfå. Och de har ju absolut inga problem att vinna tillbaka den där bollen. Och Ugurcan har varit deras kanske bästa spelare. Bortsett från de Martinez som är gjort mål. Men... Det var väl inte jättesvårt mål att göra när väl, eller det var väl starkt att eh, få tag i bollen. Här kommer de i alla fall och eh, de har, och han har gjort mål. Han gjorde hattrick mot oss förra säsongen. Jag kommer så inte ihåg vad han hette men han är, han är bra. Och där blir Domenico Berardi skadad. Vad är det för någonting? Potentiell knäskada. Det låter ju inte bra. Då är jag på det sättet också nöjd att han är bara är på lån. Vi kommer sätta in Vignato där jag vill ha lite snabba fötter, lite pace. Istället för till exempel Gaetano som inte hela tiden är så jättebra. Men sen kan vi också flytta ut Wignato på högerkanten, ta ut Corbellini som inte har börjat den här matchen bra och sen sätta in Gaetano i typ halvtid eller någonting. Den här matchen ser eh, tuff ut men eh, alltså vi har ändå skapat lite. Det är Lautaro som är läskig i djupet. Vi behöver ha lite mer eh, VM i Qatar lautaro vi missade ändå han väldigt mycket då. Vad håller vi på med? Vad håller vi på med? Det är för lätt! Det är in! Jag kommer faktiskt sluta spela bollen bakifrån och vara lite mer uttrycksfulla. Testa någonting. Alltså det är inte så att vi har varit dåliga, långt ifrån. Vi har varit ganska bra i den här matchen, så att egentligen kanske jag inte ska ändra någonting. Men jag, är panicked, I panicked. Det är halvtid och det står bara 1-0, vilket gör att vi såklart har chans i den här matchen fortfarande. Jag kommer ta ut Vignard på högerkanten och sen sätta in Rapsadori och sen dra bak eh, Tresoldi så att vi spelar Rapsadori, Ravaglioli och Tresoldi på topp. Vilket eh, det blir ganska offensivt men vi ligger under så that makes sense, right? Och sen kommer vi sätta in Del Prato istället för Zucchini som har varit rugged dålig i den här matchen. Del Prato brukar göra bra när han spelar tycker jag. Cataldi, eller han, han gör såna här bra saker som inte syns i matchbetyget. Såhär att han håller bra på bolltempo och liknande och hittar bra bollar. Men... Eh, Ja, vi får se om det blir någon effekt. Här kommer Pessina bli av med den från Lee Kang-In som jag gissar på att inte har tagit in från PSG. Är det inte så? Jag tror de hade den sydkoreanen. Men ska inte jag mål. Det hade varit tråkigt. Ingenting. Här kommer delprato. Prato, Pessina, Vignato, Tresoldi, Tresoldi! Försöker trä in den där, men det där är en alldeles för enkel räddning av Inters målvakt. Kan inte de göra någon liten tabbe? Ah, hade inte det varit trevligt? Det ser lite lurigt ut där, det ser lite lurigt ut! Vi gör det bra, Få tillbaka den, Vignato! Nu måste det finnas kvalitet i slutprodukten! Josh Doig! Det där var inte kvalitet och Josh Doig har inte varit bra! Cataldi, det där är ett fantastiskt mål till till just Josh Doig! Som inte kan göra mål! Hur spelar inte det där? Det där måste vi ta vara på! Sluta där. Och jag tycker det är otur, det är inte mycket inte har i den här matchen. Det är bara att vi inte gör mål och då blir det tyvärr svårt att vinna matcher. Och nu har det varit, det har inte varit många vinster på sistone. Oavgjort resultat är ju så jäkla dåligt i det stora hela. Ungdomligt och faller och det är så det är. Sex till sju månader Dominic Berardi borta. Eh, vi kommer nog inte värva honom. Det hoppet gick bort ganska abrupt där kan jag säga. Ni fick se honom i en match. Dominico Berardi, välkommen tillbaka. Hejdå, säger jag tyvärr. Det var trist. Men tack för att ni har tittat på det här avsnittet. Nästa avsnitt blir resten av säsongen. Hur går det i Europa? Kan vi, eller kan vi skapa någonting där? Kan vi göra någonting i Europa? Det får ni se i nästa avsnitt. Ha det jättefint. Tack för mig.